Simskolor anordnade av kommunen var en ny företeelse i Sverige på 50-talet. Fram till dess var det Svenska livräddningssällskapet som på ideell bas sett till att svenska barn och vuxna fick lära sig att simma. Stockholmsvägen med Paul Perssons efterträdare. Vi ser också Gillets café med matservering på andra våningen. Folklivet i Örkelunga går sin gilla gång, men den täta trafiken genom samhället är påtaglig och dominerar det lilla samhället. I början på 1900-talet så fanns det bortåt 18 kaféer i Örkelunga. Ursel Borgkrans, gift med en av Gerdas sonsöner, ses här hänga upp den klassiska bagerisymbolen kringlan ut med Storgatan. Kringlan, en bagerisymbol med anor från 1600-talet. Redan tidigt i musikkårens historia så hade man utbyte med utländska orkestrar. 1974 så gästspelade man i tyska Elmshorn strax norr om Hamburg, och året därpå, 75, besökte den tyska orkestern Örkelljungen. Specialbyggda portalen ut med Kungsvägen utanför Kärnenskolans entré hälsade alla mest besökare välkomna. Det gamla hantverket och borran träpump för hand visades också upp på utställningen. Bilhandlare Kurt Gunnarsson förevisar japansk tillverkade personbilar av olika märken och storlekar. Stig Jansson bland flaggor, vimplar och motorsågar. 1982 så skrev Blomqvist på för Audi. Och två år senare så blev Blomqvist rallyvärldsmästare i den klassiska bilen Audi Quattro. Farten på de smala grusvägarna i Örkelunga skogarna var hög, precis som ljudet från de trimmade motorerna.